hörs här. Jo, och ni som sitter där nu, använd era telefoner och peppra panelen här med frågor. Ni har alla framför er och det här är er möjlighet. Sen så har ni inte den möjligheten längre, så ta den tillvara. Förstod jag Ralfs svar rätt, frågar någon. Går det inte att få immunterapibehandling mot pankreascancer i Sverige idag? Den frågan borde ställas till nästa panel. Ja, men vi kan efter. Men så alltså, vi tar upp just den sen. Finns det ingen klinisk så att säga, som används i kliniken, finns det, men det pågår ju forskning på olika sätt, bland annat det vi ska få höra senare eftermiddag. Ja, okej. Okay. Det är det korta svaret och det får räcka till så länge. Sen fick vi en annan fråga ganska tidigt här. Vid pankreascancer, dör man av defekt pankreas eller dör man av metastaser? Och i så fall vilket organ? Det vill säga, för att sammanfatta frågan, vad är det egentligen man dör av? Det är en bra fråga, men på något sätt så intrycket är, och det kanske andra håller med mig om, är på något sätt att att cancersjukdomen till slut, det blir någon slags shutdown helt enkelt. Kroppen slutar fungera. Det är ju sällan man liksom, det är inte så att bukspottkörteln slutar fungera, för den kan man vara utan. Så det behövs ju inte egentligen. Och metastaser brukar ju sällan direkt liksom, utan det blir någon allmän så att säga, man blir svagare och tröttare och till slut somnar man in helt enkelt. Men skiljer sig pankreascancer i det avseendet från andra cancerformer? Nej, det skulle jag inte säga. Utan det är likadant över hela linjen? Ja. Ja. Vilket är ditt intryck nu? Nu har ju ni lyssnat på varandra också här. Vi har pratat om tidig upptäckt och vikten av att forska på det området. Men vi har ju också en omfattande forskning som handlar om behandlingsmetoder för de man redan har upptäckt. Är det en rimlig fördelning av resurser över det här fältet så att säga? Eller ser ni att det skulle behövas en annan typ av fokus i forskningen? Frågan är egentligen fri. Ni kan få svara på den allihopa. Den kommer från mig. Förstår ni vad jag menar? Från Cancerfondens sida. Ett luddigt svar. Det behövs ju aktivitet, forskning, utveckling överallt. Ja. Man ska kunna allt ifrån tidig upptäckt till prevention eller prevention tidig upptäckt. Men det kommer alltid finnas ju former som kommer och behöver behandlas på annat sätt. Eller som kommer i senare stadier. Och vi måste kunna hantera hela scenariet. Men det intrycket jag får är att ju tidigare man kan upptäcka, ju tidigare man kan sätta in stöten, desto mindre problem får man ju sen. Absolut, så är det ju säkert. Ja. Absolut. Men sen är det den inneboende biologin hos själva cancercellen som kommer också vara avgörande. En del kommer vara snabbväxande, en del kommer vara långsamma, en del kommer vara olika. Så att det kommer vara komplext. Ja, någon annan som vill kommentera det? Ja. Jag vill bara säga kort också att en tidig upptäckt kan ju öka möjligheten att upptäcka nya läkemedel. För då har man liksom en längre tid på sig och mer patienter in i läkemedelsutvecklingen. Mm. Så vi ser ju ett samarbete framåt med läkemedelsbolag också i den här frågan. Och apropå läkemedel, finns det fall där cellgift fungerar på metastaser, frågar någon? Ja, mikrofonen den passeras, den hamnar hos Ralf direkt. Ja. Jo, men vi såg ju, jag visade ju studier just det här med folfirin också, att det funkar ju inte, alltså det är ju inte 100%, men det fungerar, det stoppar ju upp, det hämmar ju, men det är ju ingen som, i princip ingen som blir botad med cellgifter för pankreascancer. Nej. Ja, varsågod. Jag vill lämna en kommentar till det här med tidig upptäckt och just med pankreascancer. Det svåra är just att när pankreascancer väl börjar ge ifrån sig symptom, då har patienten en avancerad sjukdom. Mm. Det är det som är den stora utmaningen och det är kanske därför andra cancersjukdomar har liksom lyckats bättre när det gäller forskning och så, för att de patienterna liksom kan uppvisa liksom symptom tidigare. Och man har liksom flera år på sig att behandla dem. Så att du får passera mikrofonen och vidare. Det här var väldigt, väldigt, tycker jag, inspirerande nu att man forskar mycket på att upptäcka liksom tidiga tecken i blodet. Och det tror jag kommer vara framtiden just för en sån cancerform. Ja, Christer vill också kommentera detta. Ja, jag skulle gärna vilja betona vikten av nya och riktade terapier som använder då kännedomen om sjukdomens biologi för att ta fram nya behandlingsmåltavlor. Och särskilt kombinationer av sådana riktade terapier också.
Men det förutsätter ju att man har en bättre koll på vad hela panoramat av genetiska defekter som driver pankreascancer framåt. Jag tyckte det var fascinerande det du beskrev, att å ena sidan så är de här cellerna ganska duktiga på att cirkulera i blodet, och å andra sidan så kan de ha ganska svårt att fästa någonstans. Vad är det som styr det egentligen? Ja, det alltså vad är det som styr det här dåliga livsödet hos cirkulerande tumörceller? Ja. Man har relativt god koll på det faktiskt, och huvudhypotesen egentligen, det har att göra med inte själva spridningen, överlevnad i blodet och att man fastnar på insidan av blodkärl och sen tar sig ut i vävnaden, utan det är det som händer sen, så att säga. Mm. Ligger de där ganska indolenta och kanske delar sig i långsam takt och dör liksom i samma takt, så att man totalt sett inte växer till. Och det är där man tror att det ligger, va? Och att det avgörande är vad får den här cellen som sitter i en främmande miljö då, vad får den för näringsförsörjning? Alltså vad är det för angiogenes som den kan utnyttja för att börja växa? Mm. Det tror man är ett begränsande steg. För det var intressant att berätta hur det var. Du har den här bilden med fyra rutor också, där de helt plötsligt tappar sugen, så att säga. Och vad det är som styr det är ju jätteintressant. Alltså vad är det som får dem att ge upp längs med vägen? Ja, alltså vad man vet, ja, så är det ju den här kärlförsörjningen egentligen. Ja, det är det handlar om. Lite frågor från publiken här också då. Hur kan vi bidra med våra erfarenheter? Jag utgår ifrån att det här är en patientfråga. Vi har inte märkt så mycket intresse från vården. Är det för dåligt intresse från vård och från forskarsamhället för patienternas erfarenheter? Jag skulle vilja säga att det är det inte. Jag vill bara säga att när vi skulle starta Diagnostiskt centrum, ja, så var det faktiskt så att vi använde patienter och patienters historia om hur illa vården fungerade för att använda det som murbräcka mot politiken faktiskt. Ja. Så att det är väldigt värdefullt och det ger nya inspel för oss. Ibland har man inte liksom exakt, man vet vad man ska, så, men där kunde vi verkligen ha hjälp av det. Så jag vill säga att det var en lösning för att få den här verksamheten på plats. Ja, finns det behov av plattformar för att utveckla det där så att patienter kan bidra med ännu mer erfarenheter? Ja, vad säger ni från Cancerfonden? Ja, det är inte riktigt mitt område, men jag vet ju att Cancerfonden har ju stöd och kommunikation med många patientföreningar inom området och vill gärna plocka upp frågor liksom från lyssna mot, ha örat mot marken på många sätt. Ja. Och det är därifrån väldigt många initiativ kommer att sen driva frågor lite mer politiskt eller med debattartiklar eller vad det kan vara. Så det kommer ofta från patientföreningar. När nya test kommer ut på marknaden så är det ju, eller blir tillgängliga, så är det ju den här patientdrivet. Ni har ju en möjlighet att påverka läkare också att de ska remittera såna här tester. Så att för oss är det väldigt viktigt att nå ut till patientorganisationerna och skapa awareness av det vi gör. Så att. Mm. Nu öser publiken på med massor av frågor här. Det är vi jätteglada för. Vad skulle vara en behandling om man tidigt genetiskt kunde hitta cancerrisken? Ja, jag kan ju försöka ge ett svar. Det som man kan göra med nedärvd cancerrisk är ju, det finns ofta inte några mediciner man kan ta, utan det kan vara sånt som obehagliga saker som förebyggande kirurgi eller att man underkastar sig olika övervakningsprogram och så, och genetisk testning och sådana saker. Men vad jag tycker man ska ha större koll på det, och särskilt om man har koll på vad man har för nedärvda anlag och eventuellt om man har koll på vad man har för genetiska varianter i sin egen tumör, är att kliniska prövningar använder allt mer den underliggande molekylärbiologin för att bestämma vilka personer eller patienter som ska inkluderas i kliniska prövningar. Mm. Så jag tycker man kan ha som patient försöka följa upp de databaser med kliniska prövningar som finns och se om man kan motsvara inklusionskriterier i dem
studierna, antingen som kontrollgrupp eller som liksom studiegrupp. Jag hör att du är lite försiktig här, så finns det några baksidor med, på, av den här frågan, alltså man tidigt kan genetiskt hitta cancerrisken, att man behandlar i onödan eller att man utsätter patienter för någon risk den vägen, så att säga. Ja, alltså det anses ju som ett behov eller som ett problem idag att finna genetiska förändringar på vilka som man inte har några liksom lösningar. Nej. Det anses ju som ett problem. Men å andra sidan, ju mer man kartlägger det, ju mer ökar det incitamentet för läkemedelsbolaget att ta fram nya behandlingar. Ja. Så jag ser nog mycket en uppsida där. Ralf vill säga någonting om det också. Det man kan, till exempel om man har en ökad risk, det är ju låta bli att börja röka. Alltså att tänka på sin livsstil. Det är en bra behandling. Ja, men alltså man har ett större incitament där, ja, kanske, ja, till att försöka ha ett hälsosamt livsstil. Ja, men vi har ju alltid även om man det. Rökning, det vet ju alla. Och sen har vi hela den här diskussionen om vad man äter och vad kosthållet, hur men där är det ju osäkrare mark liksom att veta. Men det är ju det, är där man kan göra, det är det man kan göra också. Ja. Ja, jag vill fylla på det, Ralf, att just att för att man har en genetisk risk betyder det inget facit att så här kommer det gå för dig i framtiden, utan det är själva livsstilen avgör sen om den här genetiska nedärvda risken verkligen utvecklar sig till sjukdom. Så då har man verkligen kanske många år på sig att förbättra, förändra sitt levande. Då vill jag koppla på en annan fråga där från publiken. Kan man ha en ökad familjär förekomst av pankreascancer utan att den är ärftlig? Nu börjar vi hamna på väldigt spännande nivåer här. De flesta familjär pankreascancer har man ju i alla fall inte till dags dato hittat någon genetisk orsak till. Men det kanske beror på att man inte har letat. Ja, vad säger cancerfonden? Ja. Jag tror att det är en komplex fråga. Jag tror man måste vara ganska bra i matematik. För att en tredjedel av all cancer, det vet man, kan man visa beror på slumpen. Man kan leva hur bra som helst, inte göra något dumt och kan ändå få cancer. Och så måste det ju, slumpen måste ju också kunna göra att det kan ibland finnas ansamlingar av slumpvisa fall. Så att frågan måste vara ja, det måste kunna finnas slumpmässigt. Men ja. En annan fråga här då, det jag raskar på lite grann här för att nu ska vi snart ha en paus. Hur många varianter finns det av pankreascancer? Hur stora är skillnaderna mellan dem och hur påverkar det diagnos och behandling? Ja. Alltså har vi tid till imorgon eller hur? Ja, nej, men det finns, alltså man har ju genetiskt sett börjat bena ut i det här och se att det finns ju variationer. Och det är klart att, men om vi tittar på diagnosen pankreascancer så ställs ju den i ett mikroskop. Och så tittar man på den och sa att det här är en pankreascancer för den ser ut så här. Va? Men det har ju också Christian sagt att de är ju genetiskt väldigt olika. Så det finns ju säkert subgrupper och jag menar med den nya genetiska så kanske vi kommer att ha liksom 10 olika pankreascancer där några är bra och några är väldigt dåliga. Mm. Okay. Jag skulle vilja försöka sätta lite siffror på vad Ralf just sa. Så att vi vet alltså att det behövs alltså en konstellation av olika varianter för att man ska få en tumör. Och vi vet och medelvärdet ligger där kring 7 mutationer ungefär, men det kan gå ner så lågt som till 2 och det kan gå upp högre också. Men sen finns det inte oändligt mycket gener som kan mutera till en cancerfenotyp heller, utan vi har 20 000 gener totalt och det är bara en liten minoritet av dessa som kan mutera på något sätt i cancer och nuvarande uppskattning är att den siffran ligger kring 700. Så vi har 700 gener som finns på radarn redan. Som i olika konstellationer med i genomsnitt 7 varianter i en enda cell i uppåtlig cancer. Så att man kan ju börja räkna på därmed hur många olika, molekylärt olika cancerdiagnoser som ens är möjliga. Ja, och sen var ju följdfrågan då, hur påverkar det diagnos och behandling? Hur många olika varianter leder det till? Ja, så återigen, vi har alltså ett begränsat panorama med 700 gener som kan mutera till en cancerfenotyp. Och sen kan det ju finnas olika varianter inom de generna. Så att behandling är inte begränsat till 700, men det är ju fler. Men det är ju ändå hanterliga antal, tycker jag. Och man kan ju liksom se just slutet på tunneln där. Så det är ett hanterligt problem, tycker jag. Ja. En fråga till hela panelen här till sist. Vill ni ha kaffe?